sitta på teaterhuset.nu. Du kan boka biljett till det bästa du sett. En underhållning på så hög nivå. Vi ger humor ett namn, ta publiken i fan. Så kom hit, slå dig ner, ta det lugnt. Det blir en hel mysig kväll. Så var glad och ta med en bekant. Vi har ju funnit vårt kall. Det är så stor, men jag ger inte upp förrän alla har hört. Jag har en efterlysning på publik som kan komma en kväll, som vill roas en kväll. Hallå hela pressen, radion och TV.